Sunen ser ut som en postindustriell romantisk men tragisk historia av en socialt hjälte som inte helt och hållet förstod var han var och vart han hamnade, och han blev en superstar av sin tid och blev neddriven av folk och av makthavare och också av anhängare. Alltså, samhället är en sån där brutalt maskin, och jag skulle säga att han liknar stjärnor, fallna stjärnor som Mika Myllylä eller Matti Nykänen eller Britney Spears eller Anna Nicole Smith eller Marilyn Monroe, som också blev superstjärnor och superstars och inte sån där handla helt och hållet sitt eget läge. Och det är ett otroligt intellektuellt och viktigt conversion, så att säga, från Lloyd Webber och Tim Rice, av att ta den här historien från forna, alltså Palestinien, till det moderna samhället, och vi har hittat de här parallellerna och egentligen liknar Jesus just de här idolerna, fallna stjärnor, som just nämnde.